Det är alltså vecka 5. Och idag så pratas det bland annat om i vårt underbara avlånga land såna här grejer. 89 döda senaste dygnet. Vi befinner oss i en kritisk fas. Coronaviruset fortsätter ju att ta över hela Sverige. Det är fortfarande stora, ja, vad ska man säga, kaos. I alla fall om man ska läsa medierna. Alkoholstoppet på krogen efter klockan 20 förlängs. Och hårda restriktioner, ännu hårdare restriktioner tittar man på. Man varnar alltså Folkhälsomyndigheten för en tredje våg. Men man säger ändå att smittan går ner. Faran är inte över, och det får man väl hoppas. Det känns ju dumt att folk som blir vaccinerade nu ska springa omkring och utsätta sig för viruset i onödan. Samtidigt så har militärstyret i Myanmar blockerat Facebook i hela landet. Det här är ju en lite spännande, jag vet inte vad man ska säga om det här. Facebook som på många sätt också ändå måste sägas vara en av de faktorerna som ledde till folkmorden där. USA djupt bestörta efter vittnesmålen från lägrena. USA uttrycker bestörtning över det som händer i Kina efter att BBC har släppt en dokumentär om fånglägrena i Kina. Ja, Sverige eldar numera oljor för att klara elförsörjningen. Så ser det ut just nu i alla fall, just idag. Så att ja, här bränner vi olja för att, ja vad ska vi säga, kunna ge er den här underbara underhållningen på käbbel vecka 5. Så att jag vet inte hur vi ska vi stänga av kanske och spara el. Stäng ner streamen för fossilbränslen. Exakt, stäng ner nu.